4K Ultra HD kommer snart vara tillgängligt för ja, nästan alla i alla fall. Vi har fått en liten förhandstitt här på den nya generationens 4K-monitorer för datorer. Jag vet inte hur många gånger vi har gnällt och ält och lipat över att vi inte fått se 4K i våra desktop-skärmar när vi får se hur högupplösta paneler som helst i bärbara datorer, surfplattor och telefoner. Här har vi Think Vision Pro 2840M från Lenovo. Det är alltså en 28-tums skärm som riktar sig mot den professionella marknaden, eller i varje fall den professionella användaren. Och det här är alltså en 28-tums skärm med 4K-upplösning, alltså 3840x2160 pixlar. Och bildkvaliteten är riktigt jäkla bra faktiskt. Vi har stått här och kikat lite och skärpan är ju riktigt imponerande och färgåtergivningen definitivt inget fel på. Och det är även en högkvalitativ panel så att det är bra betraktningsvinklar och hela det kittet. Och det är kanske inte så konstigt när man siktar in sig på en så pass krävande målgrupp. I övriga specifikationer som jag vill nämna, vi har responstid på 5 millisekunder som bör räcka för de flesta. DisplayPort, mini-DisplayPort, HDMI, MHL-kontakt och 3 USB 3.0-portar. Det är även 2 stycken 3-watts högtalare nu för den som är intresserad av det. Panelen ska vara äkta 10-bits, en äkta 10-bits-panel och ja, en riktigt väl avvägd skärm som har en design som vi inte heller kan klaga på. Ganska stilren sådan och även om jag gärna hade kunnat se lite tunnare skärmkanter. Det som är jäkligt häftigt med den här skärmen är att prislappen vi har hört som man har slängt sig med här, det är $800. Och alltså då pratar vi ja, 6-7 tusen kronor kanske. Och jag menar, om vi tittar på dagens 4K-skärmar, de ligger fortfarande runt 25 tusen, de här 30-31 tummarna. Så att snart i april ska den här dyka upp och då kommer vi alltså kunna köpa en 4K-skärm till vår stationära dator också för ja, förhoppningsvis 5, 6, i alla fall 7 000 kronor och det ser i alla fall jag fram emot.